Då kör vi Albin, ytterligare en stryktipspodd som ska spelas in. Jag känner mig oerhört taggad inför denna omgången, framförallt när jag tittar på kupongen. Jag tycker det är intressanta matcher, några intressanta spikdrag som vi nog kan dra till med den här veckan, eller vad säger du? Absolut. Det är ju en generell, ett generellt, liksom inför varje lördag tycker jag nu när det är engelsk fotboll att man är oerhört taggad. Ja, det är kanske så vi gör inleder varje podd varje vecka, att jag är oerhört taggad. Men det är jag ju också varje vecka. Ja, men det är för att det är kul. Och det är Ja, men det är härlig klart. fotboll och så innan det har sparkat igång så är man ju väldigt, man har ett gott självförtroende och man tror på att ja, men jag är bäst i världen och 13 rätt, inga problem. Och sen är det vad det är, men det är kul för fan. Ja, men exakt. Det har ju ryktats lite här också, Albin, att du har ett lite spännande åtsdrag även denna veckan som du ska leverera här i podden lite senare. Stämmer Det är nog bäst jag gör det. det? Men det är ett lag jag tror väldigt hårt på och oddset tycker jag inte skäms för sig heller. Så att det känns bra. Spännande. Jag väntar spänt, så att säga, på att se vad det blir. Det låter bra det då. Jag tänkte kolla föregående vecka. Du brukar vara snabb på att glömma. Är det även en sån vecka vi glömmer snabbt, eller? Ja, jag minns ingenting. Faktiskt. Nej, inte... Eller jo, det gör jag. Som tur är så ger den ju inte så mycket. Det är ju 40 000 ungefär på 13 rätt. Vi flyger ju på Manchester United Speak. Och innan du kommenterar det, Albin, så ska jag bara nämna vilka de andra två var. Det var ju också Middlesbrough hemma mot Huddersfield. Och det var ju även... vilken var det nu? Sheffield Wednesday i Preston, va? Va? Hemmalaget vann Det där, kan va? det inte varit. Var det inte Vann så? Sheffield Wednesday den matchen? Nej, kanske det inte var. Eller spik? Vi kanske... Fan. Du vet, när United förlorade så slutade jag ju att följa det lite. Då tittade du inte längre. Vi ska se. Nej, Bristol City, Birmingham var det ju Ja, jag såklart. menar det. Ja, helt rätt. Bristol City, Birmingham. Där hade vi ett kryss och det blev en tvåa. Du missar på lite sådär rökiga grejer. Ja, men absolut. Men oj, jag menar United också, och Albin, där var straffen. Ska vi ändå bara nämna den? Alltså, är det inte helt... Det är ju andra veckan i rad nu. Ja, visst, det var tur mot Wolverhampton, men de ska ha straffen där ju, vid 0-0. Alltså vi... Ja, man kan väl säga att man brukar prata om karma. Att det liksom blir talat fram och tillbaka. Och det gjorde det ju så sett då, med tanke på att de skulle haft en straff emot sig veckan innan. Men det är ju likväl fel vid bägge tillfällena. För att man pratar ju om att liksom armen inte ska ha en onaturlig position och så vidare. Och det tycker jag absolut att den har i det här fallet. Sen är det väl, kanske avståndet inte är det längsta, men samtidigt så flaxar han ju ordentligt va. Och då brukar ju domaren ta till och blåsa, annars vet jag inte riktigt när man ska blåsa. Så att, ja, det var en straff. Det var det absolut. Och sen är jag ju besviken på Rashford framför allt som inte... han är inte i fas. Men det kan vi ta senare. Vi Nej. kommer till dem i den här genomgången sen. Ja, precis. Du är ju sån inbiten fantasy Premier League-spelare också. Jag slog väl där med en poäng om jag inte tittar fel, eller hur var Det det? har jag inte noterat alls, men... Nej, det är mycket du glömmer. Premier League är långt och det är många omgångar kvar. Ja. Så att jag Nej, brukar men säga det härligt. till mina polare som säger att ja, men jag är för dig just nu. Ja, du. Men jag vinner ändå i slutändan brukar jag säga och det brukar oftast vara så att det är långt kvar. Mycket kvar, ja. Men först och främst så tar vi oss an den här omgången och ja, vi hoppar väl in, Albin, i match nummer 1, Brighton mot West Ham. Herregud, vad hemmalaget går bra. Ja, men det är väl båda va? Ja, det får man ju säga. Sen så, ja, Brighton har väl imponerat väldigt mycket och West Ham senaste match mot Chelsea, Alltså kanske. West Ham imponerade med tanke på den turbulensen som har varit i klubben. Ja, verkligen. Herregud, vilken match man Vi gör. satt ju här inför säsongstarten här och sa att West Ham är väl ett av de större frågetecknena. Hur det kommer egentligen gå här inledningsvis, men Ward Prowse gick in direkt och axlade den rollen som jag tänkte han hade gjort annat än att spela i West Ham på mittfältet där och serverade och så som man brukar göra va. Gjorde väl assist direkt på hörnan där, Ja, va? det är sånt han gör va. Med Det är sin så han högerfot. jobbar. Så att, ja, det såg oerhört bra ut och Paquetá blev väl kvar med tanke på just de här bettinggrejerna och så vidare. Så att han slog in en straff och sådär och såg glad ut.
Det var någon som skrev lite cheesy sådär att ja, men det hade han bettat på, sa du. Ja, blev man inte varnad igen också i matchen, eller hur var det? Förvånar mig inte. Pengarna ska in då. Ja, oavsett så ska de in. Ja, så kan det vara. I alla fall, den här matchen. Det är inte svårt att spekulera i hur det kommer se ut, va? Vi har ett West Ham som ligger på konting och ett Brighton som kommer att nöta på med sitt fina anfallsspel. Agar är avstängd i West Ham, vilket är en stabil mittback som... Ja, men de fick in den här... ja, jag tänker inte säga namnet, den greken från Stuttgart. Kostas någonting. Han är bra. Han är stabil. Han kan nog gå in och vikariera där bra, tror jag. Så att jag tror på ett starkt försvarsspel från West Ham. Frågan är om Brighton bryter igenom det. Det kommer ju att svänga på bra, framförallt på kanterna som vanligt. Kofall. Jag vet inte om de ska spela Kofall den här matchen ändå mot Mitoma. Det blir lite ojämn kamp, känner jag. Hoppas Moyes kommer på en bättre lösning där. Kanske dubblar på den kanten eller någonting. Vi får väl se. Ja. Men två alternativ då. Antingen spikar man Brighton eller så tar man ett kryss här och tänker att West Ham kan kontra in någon boll, få med sig ett resultat eller till och med stänga ner fullständigt. Det skulle ju kunna gå även att Brightons anfallsspel är väldigt bra för dem. Så att det beror på man känner för. Jag tycker att kanske lite, alltså de är inte stora favoriter så sett, alltså i förhållande till odds och sådär, men jag gillar någonstans det West Ham har visat här inledningsvis. Väldigt kompakt och fint lag som är ändå med Prowse och sådär, är ändå helt okej ut. Ja, men definitivt. Moyes, han blixtrar ju till också här. Jag tycker han gör någonting bra med West Ham här. Igen är väl känslan denna säsongen, eller? Ja, det är alltså vid Conference League förra året, även att ligan var liksom kanske ett litet tapp sådär. Men här, de har förutsättningar nu. De har ett mittfält som blir bättre nu då. Alvarez också räknar jag inte ens med. Den väldigt stabila mittfälten från Ajax. Och sen framåt, ja, Antonio gjorde mål. Och det kommer ju höja honom. Och Jared Bowen vet ju vad vi får av honom och sådär. Så att, någonstans så ser jag inte alls det som en omöjlighet att de kan skratta till sig en poäng i alla fall. Tre poäng. Nej. Jag hade ändå förvånat mig. Ja, men jag håller med. Värdet åt vänster, Albin, och ett kryss känns väl som ett lås i denna matchen. Ja, jag tycker att krysset sållar ju ändå bort rätt många, så att är det roligt ändå. Det tycker jag. Vi inleder med ett kryss, Brighton West Ham i match nummer ett, och går vidare till match nummer två, där vi hittar Arsenal mot Fulham. Här gick ju Marco Silva ut, tränaren för Fulham, och sa att jag behöver kanske minst 3-4 spelare för att vara någorlunda nöjd med min trupp. Ja, det kan man ju köpa ändå. Ja, jag sa det till mina polare idag i omklädningsrummet, träningen, att jag tror Fulham har faktiskt, alltså de krigar givetvis med Sheffield United om att kanske ha ligans sämsta trupp för tillfället. Men jag tror inte jag är hård när jag säger det. När Mitrovic nu har lämnat, de har ju fått in pengar. Men frågan är vilka spelare de kan attrahera till fulla. Nej. Det får vi väl se vad de kan rycka i för spelare. Ja. Man är ju lite rädd personligen att de kanske rycker in spelare som Jack Clark till exempel från Sandland. Jag vet inte. Ja, det är inget roligt läge att åka till Emirates i detta läget och möta Arsenal som kanske ändå inte... Visst, de var bra senast här mot Palace, men alltså, ja, det kunde lika gärna blivit ett oavgjort resultat där med tanke på röda kortet. Ja, och Crystal Palace var ju med i den matchen innan röda kortet också. Jag tyckte Crystal Palace var jättebra, och på Selhurst Park är Crystal Palace starka, det vet vi. Men här då, Fulham är väldigt trubbiga, upplever jag. Raúl Jiménez, han är inte vad han en gång var. Vinicius är ingen målspruta heller, det är deras anfallsvapen. Harry Wilson på kanten, det är inte heller någon spännande direkt. De har ett hyfsat mittfält med Palinha och sådär som kan springa på, men det hjälper ju föga när Arsenal börjar snurra liksom i sedvanligt manér. Så att jag tror här tyvärr, eller bra kanske, att vi har en spik att luta oss emot. Men ja, tråkigt färglöst, men väldigt trolig etta. Ja, verkligen. Nej, det är egentligen så här. Vad sitter vi och diskuterar? Det är bara att banka in ettan egentligen här till 80%. Fulla man inte en chans, så jag tror Arsenal vinner komfortabelt med 3-4-0. Inget snack. Nej, vi måste ju dock berätta bara att så är det.
Så är det. Och det är det vi gör nu, något utförligt och inget tvivel kring det. Härligt. Vi spikar match nummer två och går vidare direkt till match nummer tre där vi hittar tidigare nämnda Manchester United mot Nottingham Forest. Och det ser inte bra ut så här långt för hemmalaget. Det är ju bara att konstatera. Ja, du som Manchester United-fans kan väl inte annat än att hålla med i det. Jag såg en rolig notis. Jag sa en gång i tiden att Pepe var en bra värvning till Arsenal. Och det har jag fått sota från mina polare som sagt, hur kunde du säga det? Det är ju en riktig flopp och sådär. Där var det en jämförelse då mellan Pepe och Sancho tillsammans med Anthony i United. Lika många matcher ungefär, till och med lite fördel United, spelarna. Och de har inte alls nått upp i samma siffror som Pepe då. Så att ja, jag tycker det är två spelare som har floppat och fortsatt se kalla ut, Sancho och Anthony. Och som sagt, som jag var inne på tidigare, Rashford ser inte alls ut att vara i form. Fernandes dock försöker. Han är väl inte den kaptenen i den bemärkelsen att han kan se liksom uppgiven ut och bitter emellanåt. Men jag tycker ändå att han är konstruktiv när han får bollen. Men alltså så länge United, så jag hörde också att de har spelat en intern match mot Burnley här i veckan och förlorade med 3-0. På träningsarenan där i Uniteds träningsarena. Så att, ja, Carrington bakom stängda dörrar. Ja, exakt. Men då åker Burnley dit och vinner komfortabelt. Ja, det slipprade ut. Det gjorde det. Ja. Så att det finns ingen ljuspunkt egentligen på United. Mer än att de borde slå ett väldigt ständigt bortasvagt Nottingham egentligen. Definitivt. Men det går ju inte att lita på då. Nej, det är, man tittar lite sträcken nu också, det är ju vridet åt vänster, så desto härligare till. Det är ju Nottingham blir ju överspelad här. Ja, men det är, ja, du menar att de hade stått ännu lägre om United var vettiga? Nej, men jag menar att jag, alltså ändå 20% nästan nu här på Nottingham, är det befogat ändå på Old Trafford, trots hur det har sett ut på en stryktipskupong? Har du så högt? Jag har väl 13 på tvåan. Ja, kanske inte jag som har uppdaterat här. Ja, 13 just nu. Ja, det stämmer. Ja. Det är väl, ja. Egentligen så är väl alla siffror på Nottingham högt. Alltså egentligen. Så borde väl United vinna hem mot ett bottasvagt Nottingham. Man tycker ju det i alla fall. Men jag tycker ändå, jag tittade på den här matchen Nottingham. Jag hade intressen i FPL där, Nottingham-matchen mot Sheffield United. Och där tycker jag ändå att Nottingham har ett spel att bygga på. De är rätt giftiga faktiskt. Gibbs. Sen har de ju Brennan Johnson med. Brennan Johnson är ju giftig i sig. Men sen har de ju Morgan Gibbs-White som egentligen styr allting. Han, alla bollar ska gå genom honom. Alltså alla anfall ska gå genom honom. Och alla fasta situationer. Det är han som slår dem. Och sen har de han, jag brukar kalla han Taje på topp. ni vet vem jag menar. Han är tuff i box. Jag tror absolut att Nottingham kan störa United här. Och jag är benägen att gå närmast hela vägen. Alltså. Men ett kryss kanske räcker. Jag vet inte vad du säger, men hela vägen är inte fel. Nej, det, alltså, det här tycker jag sträcken blir avgörande hur det ser ut på lördag. Men just nu så, ja. Ja, jag tycker den är svår. Det är ju liksom, man måste ju studsa tillbaka nu också, Albin. Det går ju inte att hålla på så här i tre omgångar in i Premier League och förra matchen var under all kritik. Nu har man ju chansen här mot ett relativt enkelt motstånd på Old Trafford mot Nottingham Forest. Och det, ja, jag kan säga det blir det inte tre poäng här, då vet jag inte vad jag gör. Jag kan säga det att United har inte släppt in mål mot Nottingham Forest på 24 år. Nej, du ser. Om du vill ha lite rolig statistik. Men ett kryss då? 0-0, det är jag beredd för då. Det var precis det jag resonerade fram. Ja, men det, jag får väl köpa ett kryss då. Ja, 0-0 är resultatet på kryss. Men mål gör de ju uppenbarligen inte mot United, det har vi sett. Nej, och det är knappt, United gör ju knappt mål heller mot något lag. Sen har det inte gått 24 år kanske, men det var tungt här i starten. Ja, men då är ju inte 0-0 helt omöjligt ändå. Ett kryss i match nummer tre. Albin hoppas 0-0. Jag hoppas 7-0. Och så går vi vidare. Låter bra. Match nummer fyra. Everton mot Wolverhampton. Det här är lite svårt då. Vi gillar inte Everton.
Nej. Men de gjorde ändå, om man ser till matchen mot Fulham, skapade de ändå väldigt mycket. Sen fick de inte in bollen. Och det är väl det som är problemet för Everton, att det var ju som vi pratade om inför säsongen. Calvert-Lewin gick ut nu igen. Han går alltid ut, eller så kan han inte spela, eller så är det någonting som är fel. Du vet, han är ju Ja, det såg, glaslirare nummer men ett. det såg inte trevligt ut, ska ändå tilläggas till hans försvar. Nej, just den här gången så var det ju så. Det är inte bra. För då minskar möjligheterna igen att göra mål. Ja, verkligen. Att, ja, jag tror att Everton kommer ha sina chanser. Jag tror att eventuellt Wolves kommer vara det betydligt mer effektiva laget här. Faktiskt. Och tittar man liksom när de här lagen brukar mötas. Då brukar inte Wolves alls ha några problem med att spela mot det här kompakta Everton. Utan har vunnit eller spelat lika eller sådär. Så att jag är sugen på Wolves-sidan alltså. Det är till och med en potentiell chansspik för mig. Jag gillar det jag ser då. Ja, jag tycker ju X2 i så fall. Högersidan gillar Ja, alltså att de förlorar mot jag. Brighton. Det kan man ta. Ja, alltså som Brighton går, så är det ju svårt att göra annat. Ja, men exakt. Men känns det inte också som en liten typisk... Är inte detta en 0-0-match då? 1-1. Ja, Everton 1-1-0-0. straff Så... sent. Ja, okay. Men, och därför tycker jag krysset ska med här, Ja, men högersidan. jag kan acceptera det då, för din skull. Härligt. X2 beslutar vi oss då för, eller hur? 0-0-1-1-0-1. Härligt. Match nummer 5, Brentford mot Crystal Palace. Och här eldar de på Brentford. Där är det. Men samtidigt, Crystal Palace. Man såg ju ljusglimtar verkligen i spelet mot Arsenal. Det måste man säga. Esse såg faktiskt piggare ut nu än vad han gjort de första matcherna. Och jag vet inte, Olise. Är han skadad? Han skrev ju nytt kontrakt och sådär. Ja, det gjorde han Jag ju. har förväntat mig att se mer av honom, men ja, jag får luska i det. Jo, hamstringskada på honom. Jaha. Ja. Ja, men det ser i alla fall okej ut för Crystal Palace. Och Brentford känner jag att de har fått straffar i båda matcherna. Och liksom, när tar det slut? Att det ser så bra ut här, för att Brentford, alltså jag ska inte säga något ont om Brentford, men det är ju inget topplag. Det är väl Nej. någonstans mittenlag kanske. Ja, men jag har också en liten tanke i denna matchen, Alvin, här i nummer 5. Jag tror inte att denna matchen slutar kryss. Även om många här går in och kikar inbördes möten här senaste så har det varit mycket oavgjort. Men jag tror inte denna matchen slutar oavgjort. Jag gillar Crystal Palace-strecket och tycker gubben är intressant här. Wow, så du går emot inbördes? Ja, absolut. Det där får kioskgubbarna sitta och kika på. Jag är ju en av de som brukar kika på sånt. Ja, men du är ju också en kioskgubbe. De har ju spelat kryss i evighet. Ja, men det blir inte kryss på lördag. Alltså vi ska alltså göra ett hål i hopp om ett trendbrott. Det är... Oh. Nu kommer spelguden blixtra ner på mig. Ja, Det men kan ingen uppskatta. Men ja, vi går på dagens spelguden linje. älskar mig. Ja, så länge jag får med mig Crystal Palace-strecket, för jag tycker det är intressant. Ja, men det är det jag tycker också är väldigt intressant här. Ja, men då hade man kunnat kosta på sig en helgardering och bara, ja, okej. Ja, alltså du får göra det om du vill, men det blir inte kryss. Vad gör du om du blir kryss då? Nej, vad Ja, gör vad jag? gör du? Nej, men vi spelar gubbe då, dagen, så får du sitta i stjärngossstrut nästa poddavsnitt. Ja, blir det kryss så får jag väl då börja ställa mig in i den här inbördes möten-kören och börja kika den statistiken framöver, även om jag inte är så stort fan av den. Den ljuger aldrig. Nej, den ljuger aldrig, det gör den inte. Men ny match, nya möjligheter och Crystal Palace-strecket gillas, därför spelar vi Vi gubben. tar en gubbe då. Premier League-matchen avklarad gick väldigt snabbt, tyckte jag, den här omgången. Och vi går in i match nummer 6, Ipswich mot Leeds. Här har vi ett Oj, lag vad som... man har startat fint. Jag vet ett lag som går bra idag. Och vi spikade dem förra veckan. Men det var ju bra. Det De gjorde vi bra. mötte ju ett skönt gäng också. I Queens Park Rangers som inte är av bästa märke. Leeds
Du pratar om så här liksom lag som League United måste komma igång. Isev är ett av dem. De har dock Absolut. sålt sin kapten och fanbärare och viktiga kugge i Tyler Adams i Bournemouth. Och det var inte nyttigt för dem. Så att Nej. någonstans blir det tufft. Men samtidigt gillar jag inte alls Ipswich som så här stora favoriter. Nej, jag hör vad du säger. Ja. Så att svängig match. Jag tror att den går precis hur som helst. Precis som det brukar se ut när Leeds spelar fotboll. Så ögonsida. Helgarden kanske. Ja, jag gillar ju kryss 2 här med tanke på hur sträckan sitter. Sen så vill man plocka bort Ipswich här när man har den formen man har. Det är ju det. Det är det som är frågan. Alltså en helgardering ibland kan vara okej. Ibland. Jag behöver inte ha för många av dem. Nej. Men du vet. Nej. Ja, det är ju givetvis giftigt ändå att plocka bort Ipswich i den form mot ett Leeds som likväl skulle kunna förlora med 4-0. Det är ju Sätter så. vi helgarderingen här då istället för i Brentford Crystal Palace? Ja. Säger du så nu också? Ja, det var ju så jag tänkte. Så det är bättre att spela gubbe i den och så kan vi ha hel här då. Har vi råd med det ju. Ja. Om du, ja. Ja, vi gör på det här sättet. Det där krysset i Brentford, det har vi redan hört vem som plockade bort det, så det är lugnt. Ja, det var jag. Det var Den kommer du. jag ta på mig. Men vi tar en hel match 6. Härligt. Vi går vidare till match nummer 7 och då hittar vi Birmingham mot Plymouth. Ja, Birmingham har man ju inte haft stora tankar om liksom. Nej, sen så borta slår man då Bristol City i förra omgången här. Ja, det är inte helt väntat. Det är en Nej. väldigt fin skalp faktiskt. De är väldigt Följer hemmastarka, man det? Bristol City. Följer man upp det denna veckan med ytterligare 3 poäng? Inte som så här klar favorit idag. Nej. Jag gillar inte det. Jag gillar inte när Birmingham är jättestora favoriter för att då börjar de inte. De är faktiskt lite brunkiga och sådär. Men uppenbarligen så har de ju fått till i försvarsspelet. De har fasen inte släppt in mål på bra länge. Så Nej. att ett kryss kanske kan Plymouth vinna borta. De spelar 0-0 mot Watford borta till exempel. Det är starka papper. Så att stänger de ner bara här eller till och med kan de nysta till sig 3 poäng. Jag tvivlar på det, men ett kryss absolut. Ja, vi är inte, det är liksom, vi pratar inte Birmingham speak alls här Det tycker då, jag om jag förstår absolut det. inte. Nej. Det är ett lag jag lärt mig att ej lita på. Ja, men då spelar vi ett kryss va? Ja, jag gillar krysset. Eller är tvåan intressant här ändå? Vi stannar lite till Albin bara. Intressant och intressant. Jag svårt att se Plymouth tala 3 av det jag sett hittills. De är rätt kompakta, det svänger inte direkt. Och Nej. här kommer man försöka stänga ner helt enkelt. Så att, nej. Nej, Tror nog det räcker vi med säger ett ett kryss. smidigt kryss. Då kör vi ett kryss. Då får du avgörande rösten i match nummer 7 och där vi då till slut fastnar vid ett kryss och går vidare till match nummer 8 där vi hittar Cardiff mot Sheffield Wednesday. Ja, den här matchen kan ju du ta dem från starten på liksom. Det Ja, ena det är laget, det ju... laget jag aldrig spelar på med rätta och det går bra. Och det andra laget är kanske ligans sämsta lag, i alla fall ett av dem. Så hur ska jag liksom få något grepp om det här? Jag tror ingen Nej, vinner. du får väl kolla lite inbördes möten och så får du gå och utgå från det. De har inte mött varandra på flera år, ser du. Nej, precis. Nej, men jag tänker väl kanske att vi helgarderar och går vidare. Tack då. Det gläder mig. Men, för att stanna lite vid matchen, är inte Cardiff ändå det mest intressanta strecket här? Det är väl, någonstans är det väl det bättre laget. Men Cardiff sådana här vet matcher man tänker att ja, det här ska de ju lösa. Har de löst det någon gång? Nej. Nej. De löser inte sådana enkla uppgifter bara sådär. Det är inget lag man kan lita på.
Nej, det är Du ska ju. få se på lördag att det kommer bli svettigt värre alltså. De är inte den typen av lag som bara går ut och vinner med 3-0 mot ett dåligt Sheffield Wednesday, utan det kommer bli något stök här. Ja, men det lär det absolut bli. Nej, men skulle man välja sida så är det vänstersidan för min del i alla fall. Så är Men det ju då, men. Sheffield Wednesday här nu till de här strecken och svårt att veta riktigt var man har något av lagen så känns det väl kanske mest rätt att Ja, helgardera. två lag som inte vill vinna, då tycker jag man helt det. Exakt, då gör vi det. Då går vi vidare till match nummer 9. Coventry mot ditt kära Sunderland. Härligt att se att Job gjorde två mål. Han ser ut precis som Jude. Så när jag Men tittar Wolverham ska när han man väl slå. spelar så tänker jag att fasen vad bra att ha Bellingham där ändå. Han är inte riktigt i paritet med brorsan, men han gjorde två mål nu sist. Det är kul att se. Här möter man ett Coventry som... Ja, vad ska jag säga om den här matchen? Coventry är ju inte dåliga hemma, det vet vi. De är duktiga hemma. Och mot Sunderland så har de ofta spelat väldigt jämna matcher. Coventry är ju som vanligt det här lite mer lite fysiska Championship-laget, va? Medan Sunderland rullar boll. Och ibland är det effektivt och ibland är det fruktansvärt ineffektivt och Coventry kontrar och vinner den här matchen. Så att, svårt för mig här då, väldigt svårt för mig att välja. Jag tycker... Just vad är ju spännande. Tänk på att Coventry är väldigt klara favoriter. Då är det där igen att Sunderland måste liksom vara någorlunda effektiva och få ut någonting av sitt bolltrillande där. Så att, jag vet inte vad du har för take på det. Svårt. Ja, jag gillade ju mer Sunderland förra omgången och då förlorade man och sen så mot Rotherham var det är väl en match man ska vinna liksom när säsongen Det var det. summeras Det satt jag väl och sa om inte annat att det här måste de vinna. Men Sen var du lite nu är det bakled tuffare. där, men jag sa det här måste man vinna. Men nu är det tuffare emot också. Coventry borta en helt annan match än Rotherham hemma och näst sist här nu så vann Coventry mot Middlesbrough. De har ju kanske inte heller rosat marknaden så här långt i Championship. Men ja, jag är lite rädd för Coventry här ändå. Ja, vem är inte det? Vi gör nog detta. Det är ju lite värde såklart. Sunderland har kapacitet att slå alla lag, men bara de får ut det liksom. Men Coventry är ett lag de har haft så här väldigt tufft med. Det har varit väldigt jämna matcher, så att det känns tryggt med en helgardering. Jag tycker vi kostar på oss det. Då gör vi det. Match nummer 10, Huddersfield mot Norwich. Ja, och här Huddersfield då som är trött gäng. De lyckas alltså ta en poäng borta mot Middlesbrough. Det var väl rött kort där med va? Ja, det var det. Och sen Middlesbrough hade betydligt ett högt XG också, va? Jag tror det var det. Och jag tror att det var ett rött kort där som. Norwich på sin sida, även att Puck är och spelar over there, så gör de mål. Det är väl inte Huddersfield kända för, så att jag är väl inne på att Norwich gör en bra match och vinner relativt knappt ändå. Men säkert. Mot Huddersfield som jag inte har mycket för, så att jag är inne på tvåan här. Ja, men det är jag också. Härligt överens. Det blir bara hamra dit spiken då, det vi säger. Det ska vi göra. Det måste vi. Härligt. Så Norwich senaste match här också. Tyckte de imponerade offensivt och hade kontroll på den matchen. Jag tror man följer upp det med ytterligare 3 poäng Ja, de möter i alla fall rätt motstånd. här. Ditt oddsdrag Albin, är det vi avvaktar med det lite? För du sitter spänd och vill leverera det, Vill eller? du Är det? ha Nej. det i slutet av programmet? Ja, då tar vi det. Väntar vi lite till. Absolut. Match nummer 11 tar vi först då, Millwall mot Stoke. Ja, Millwall Stoke, det hör man ju, det är brunkig match. Rent historiskt. Det var inte den här starten Millwall ville ha på Nej, det säsongen. är en märklig start. Måste jag säga, för de brukar vara väldigt stabila. Väldigt defensivt kloka och liksom gör det bra i mångt och mycket, men nu har man ju inte alls presterat. Nej, så jag vet inte. Det är väl som du säger, förr eller senare vänder det. Gör det nu eller senare? Det är väl den stora frågan, va? Det är därför du är här. Ja, så är det. Tittar man rent så här, historiskt mellan lagen så brukar Millwall faktiskt tycka om att möta Stoke. Det har de gjort i flera år, säger du. Så att det kanske är här vändningen kommer.
Jag tror med tanke på att Millwall har gått kräftgång så blir de inte så mycket sträckare. 44% just nu. Jag tror absolut inte det går upp. Utan Nej. Det blir nog rätt lågt sträckat på Millwall. Och då är det frågan om man kanske inte ska tro och hoppas på att det vänder nu. Stoke är väldigt ojämna. Och borta är de väl inte världens bästa lag. Det enda som jag inte gillar med Millwall här är att man skapar ingenting framåt, Albin. Men de har ju ändå Nisbet och Bradshaw och sådär. Men... Ja, men det händer liksom inget offensivt. I alla fall inte ännu på säsongen. Nej. Och det är ju oroväckande såklart. Jag tror de hade en... Ja, men typ runt 2,2 expected goals här på sina tre matcher inledande. Vilket talar en del för offensiven. Ja, det är ingen vidare. Nej. Gubbe! Liksom inte... Stoke är sällan ute och spelar kryss. Ja, det är ju lite känsla. Jag vet, det var väl förra året vi pratade mycket om Millwall också. Det blir alltid kryss. Det är alltid med kryss när Millwall spelar fotboll. Ja, de hade en säsong när de alltid spelade kryss. Men den säsongen var det förra året eller till året innan, ja. Men nu på senare tid så har de ju spelat en sällan kryss. Jag är inne på en fräck gubbe här. Ska vi göra då så att du får ta en gubbe och jag en gubbe på kupongen? Och du säger mellan rådarna, vi får se vilken som felar. Ingen felar då. Ja, precis. Vad ska du göra om du blir kris här då? Vad ska du göra då? Då ska jag... Det beror på vad som händer i den andra gubbmatchen. Ja, exakt. Vi får väl se. Det är två matcher vi kan prata med. Vi kan ju sitta båda och bara grina liksom. Exakt. Gubbe, är det du förordar? Absolut, jag tycker det är väldigt intressant. Antingen så kommer de igång Millwall eller så blir det plattfall igen och då vinner Stoke. Härligt, då kör vi gubbe. Match nummer 12, Preston mot Swansea. Ja, Preston som du tycker om så mycket. Ja, jag älskar Preston. Och nu är de väldigt mycket sträckare också, så nu älskar de ännu mer. Ja. Jag pratar ju utifrån ironi. De gillar inte Preston. Nej. Och här är mycket sträckare så att ja, jag kan inte säga annat än att vi spelar kryss 2, inte jag. Ja, alltså det var ju... Ja, nej, om jag tittar på det lite mer närmare så känns inte kryss 2 rätt roligt ändå. Jo, det känns absolut roligt. Den här bottenmatchen som spelade mot West Bromwich, det var ju att de var jäkligt trögstartade, men sen kom de ju igen. Ja, lite. Man hade ju Sunderland här där Sunderland inte var bra i den matchen. Man skapade väl lite om jag inte minns fel som du sa. Men sen är det Sheffield Wednesday. Det var väl ingen prestation heller som man kan förlita sig på så att säga. Nej, att de slår Sheffield Wednesday med 1-0. Det var ju planenligt. Det var ju precis det vi sa i förra avsnittet. De vinner väl med 1-0. Nej, kryss 2. Jag tycker det är rätt väg. Helt rätt. Ja, jag tycker det är kul framförallt när Preston sträckas alldeles för högt just nu. Det är det inte. Härligt. Match nummer 12 går vi kryss 2 och plockar bort favoriten runt 50% och går vidare till match nummer 13. Avslutande på kupongen där vi hittar West Bromwich mot Middlesbrough. Och då är väl frågan här, hur går det för Middlesbrough? Ja, det går inte alls bra. Nej. Vänder det nu verkligen? Jag tror inte det gör det. Nej, det är ju absolut inte känslan utan... West Brom är ju rätt. Jag tycker de gör det fullt okej hemma. Alltså. Det som har varit lite talat emot för West Brom de här inledande matcherna är att man släpper till alldeles för mycket defensivt. Så någon match också där. Och, ja, imponerar inte, men det kanske är ett läge att bara damma av ettan här. Middlesbrough helt under isen. Och tror att man får det tufft här på bortaplan mot West Bromwich. Ja, alltså ingen ljusning. Alltså... Jag kan inte ens vinna hemma mot Huddersfield trots då det ena och det andra då, så att säga. Men matchen innan det mot Coventry var ju också ett riktigt bottennapp. Ja, men verkligen. Och nej, Middlesbrough har inte hittat alls rätt. Och senaste bottenmatchen var ju mot Coventry och det blev 3-0. Och nej, jag håller West Bromwich som favorit här och gillar spiken. Ja, du gillar ju dem. Jag kommer alltid gilla dem. Hur de investerar kommer jag gilla dem. Ja, men då gör för så de tycker jag. Jag är med på det. Ja, men det är härligt. Som du ser nu på kupongen, Albin, då, så skulle vi ju behöva hitta en spik till. Och sedan fylla på med något streck. Jag såg det. Det var inte bra.
Och då har vi ju, det är ju Brighton-matchen, Manchester United, Wolverhampton, Brentford, Crystal Palace, Birmingham mot Plymouth, eller Millwall Stoke eller Preston Swansea. Är det Brighton eller United eller något eller? Då tycker jag ju United är mest intressant. Ja, men det tycker jag inte bara för att jag håller på dem, utan jag tycker det. Då tycker jag då är Jag mest tycker det. intressant. Ja, det gör du va? Jag tycker det är för att man möter Ja, Nottingham i okej. detta Med läget. tanke på den här grundläggande statistiken som jag lyfter fram att Nottingham inte gjort mål på 24 år mot United. Så. Ja, vi spikar United. Det får vara så. Härligt. Då har vi ju egentligen Albin två streck som vi kan lägga till för Då helgarderingen. har jag ju två streck som vi borde ta. Då slipper vi Ja. ha en diskussion. Nej, Match inte 5 gubbarna. och match 11. Nej, usch vad tråkigt. Ja, men. Alltså, ja, okej. Okay. Vad vill du ha? Nej, 11 kan jag ju stötta Det dit. kan du va? Men match 5 blir inte kris, har jag ju sagt till dig. Nej, jag vet, men jag är övertygad om att det blir det. Inbördesmöten ljuger aldrig. Jo, det Okej, gör då de. ska vi ta det. Plymouth och West Ham. Ja, du vill alltså inte ha i matchen nummer 11 då? Nej. Nej, Jag känner mig okej. trygg. ja, Plymouth och West Ham, det kan jag köpa. Då rökade vi till det hela. Nej, men Ja. absolut. Det tycker Med jag. tanke på att vi spikar en stor favorit så kan vi ju fresta oss med det. Ja. Absolut. Åttsdag, Albin, hade du något att bjuda på? Absolut. Och vi pratade väldigt väl om det laget som jag hade tittat ut. Jag tycker att 2-11 på Norwich borta mot Huddersfield. Jag trodde att det skulle stå kanske 1-85. När jag bara såg matchen liksom. Ja, jag håller med. Så 2-11. Här tycker jag är väldigt friskt på Norwich som jag tror som sagt vinner relativt knappt men ändå väldigt säkert. Kanske med två bollar eller sådär. Det är alldeles lagom. Ja, och det roliga är ju faktiskt att när vi kom till den matchen så kikade jag också på det oddset faktiskt. Nej, så det blev väl kanske en liten sidopeng där på Norwich som alltså spelar på bortaplan mot Huddersfield som blir Albins oddsdag även denna veckan till er som lyssnar. Härligt! Ja, ett sånt måste man ha också. Så täcker man upp allt. Alla Ja, men kostnader under givetvis. helgen. Ja, exakt. Om vi pratar kupongen igen då här, vilket dag får man inte missa på kupongen? Ja, men det fanns väl ett flertal va? Jag tror att Birmingham är lite för mycket streckade faktiskt. Pigga nykomlingen Plymouth. Gör det Ja. bra och jag tror att det blir en jämn match. Så att ta med Plymouth-sidan där. Härligt. Match 5 och nummer 6. Jag tycker Crystal Palace är ett intressant streck att ta med. Och sen så gillar jag Leeds-sidan mot Ipswich. Där jag tror att man blir lite hypad här inledningsvis. Och jag tror Leeds plockar minst en poäng. Borde de göra tycker jag med. Tycker jag med. Härligt Albin. Har vi något mer att tillägga eller känner vi oss nöjda för denna Vi är vecka? nöjda. Nu är det bara att sätta sig i tv-soffan och njuta och applådera och insupa varenda pling som kommer att gå rätt. Exakt. Lycka till i jakten på 13 rätt så hörs vi igen nästa vecka. Hej. Hej.